Hej allihopa! Ni får köra lite Red Dead Online. Åh, vad roligt! Bara byta kontroll. Kliar i ansiktet. Vi joinar Sture och Mattias rumpa. Såhär. Försvinn från Norden. Alla haters ska dra till Mars. Folk hittar på så jäkla mycket skitsnack. Nej, som inte är intressant. Sant. Som en mosa är. Jag bara, oj. Kom igen då. Pizza. Ingen av. Jävla hård det. Ladda fort då. Kom igen alla för det. Ladda fort här, man är sego. Kom igen då. Ladda segt. Ögonen svider segt. Här står det. Vad är det?
trabajador. Toma, siéntese, mire. Toma. Siéntese, mire. Solo siéntese, mire. Try that again. Try that again, father. This is now. Legion. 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 Could it be? I'm on it up. Legion Klopp. Legion Klopp. Min kropp, hallå! Min spökkropp. Det är min kropp. Det är min kropp. Det är min kropp. Min kropp. Det är min kropp. Det är min kropp. Det är min kropp. Passmord. Nej, jag bredvid kroppen. Jag plockar här först. Okej. Okay. Rumpa står. Men fan då! Jag är saklig pojka. Svår saklig pojka. Rucka på. Rosta. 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 Vad gör ni? Pick up body. Ska gå. Så seg. Hur ligger? Ah, men fick jag ligga. Ligga så så. Wild cards. Häst blir rädd, rädd, rädd. Rädd.
bli rädd. Ja. Mig själv. Jag har inte jag hade ingen liv kvar. Får igen. Kom med sen. Jag tror det är kom igen, ska jag. Hello. Kliva i den kroppen. Kliva i den kroppen. Ja. Min kropp ligger här. Min kropp ligger här. Nej, varför? Fan, livs. Spökkroppling här. Spökar. Spökar. Ögon är så jävla spökar. Ögon är så jävla spökar. Ögon är så jävla där fick du! Vilken yxa! Vilken yxa! Ja men här är den här jävla! Det här är en korrekt med det här. Nice! Rumpa! Nice! Det är creeping team. Creeping team. Det var helt vanligt. Man ska... Försiktig gärna. Oj! Mattias ligger där och håller på. Vad där. Gå här då. Här då. Här var jag. Här. Ögonen svider rumpa. Ögonen svider rumpa. Ögonen svider vannat. Och ögonen svider. Hur var det då? Mög. Mögelsvamp. Vad gör du? Vi har en waypoint va? Möggelsvamp. Ja. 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 Rida runt, rida runt. Ögonen svider runt. Ögonen svider här, rida runt. Korten vore lätt att hitta för ögonen. I husen där. Vad är det man säger? Här är det då. Old case. Old case. Han fick mina old case. Där är jag. Där är den här.
Där har jag redan kommit hit. Och vad är det här? Här är åker. Äpple! Äpplemest! Ja, äpplemest. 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 Sådana där. Här är kortet. Här är kortet, säkert. Jag blir skidig. Åh! Hairbrush. Kort och hairbrush på spetsen. Här går det. Rumpa tår. Flugan. Här då. Ja, take. Går det sådana här. Jag ser ett sig. Fan, vad fan då? Vad var sig här? Uff. Giftspinnar var det då. Rungar rumpa så där. Rumpan kan jag slå på. Rumpan kommer. Hello.
Detroit. Ja, det är fel. Ögonen svider. Men sen, Lundqvist. West. Ögonen svider. Ögonen svider, ja. Kommer in. Det påstår. Playing card. Lucka. Lucka som bort. Rumpan står två. Finess. Det är som den. Så. Han vägrar lite. Vägrar. Vägrar. Tipp mig. Se upp här. Fuck dig. Kommer. Yxan. Rump yxan. Ja, maskt. Ja, så. Men mörkt. Då har vi en lucka. Den här har vi den. Då har vi den där. Här har vi en double action revolver. Jag kan se den då. Det är den här. Mås och pizza. En ens repeater. Samla mina pengar. Så off shotgun. Pattern ut. Jag ska köpa den. Köpa den sen. Så offshot.
Lascia passare. Non c'è. X solo, X solo. Ma non si risa. Guarda. Che posso? Che non impasto? Esterno. Inchiesta. Ora si vede. Ticket, please. Let's see. Ticket, please. Tickets. Oh, tickets. Oh, what's going on? Shotgun shells. Fine brand. Snor lite grejer. Men det skriver de snor. Cigarett. Nej, gun oil. Gun oil. Ja. Det är bra. Det är rent. Rent. Biscuits. Som står. Ah, nej. Hello. Wrong coffee. Non come solo. Come a te. E a te che non lo so. Ciao sigala. Poco más en fin. No, eso.
crackers. Hey. Svara. Tjat kanske. Nej. Här är en kosa. Kortet är det. Det butcher. Finest meat here. Nowhere else. Well now, I was wondering when you'd be back. For a fish can have that. Där är det, här där är det. Där är det. Hittar kortet. Hittar kortet. Kortet här är det. Kort det här. Det är kvar. Allt är borta. Där är det tredje. Uppe. Thank you.
Hello. At least in the wagon. That is the mechanic. Dar ne orada? Hadi. Tamam mesela. Go ahead. Watch that in your corner on that. You don't have. There. No, no, no. I'm going there. What's that going to do? I'm ahead. Det där är det som gick där uppe, det är det som gick där uppe. Kort var uppe. I den här sektionen finns det problem. Jag tror det. Sällum. Min nästa. Jag tycker det är bra med Lugsing. Min nästa. Här är min häst. Min häst lever. Han glitchar in i väggen. Han glitchar in i väggen nyss. Han glitchar in i väggen nyss. Han är passimod.
Det är det. Det är så här... Det är de. Du har också passivarvis. Du har också en ruta framför dig förut. Vad ska vi näst? Här var. Aje! Fan, han var. Här står han. Här står hon med häst. Klirar alltså. Vad Clear, one tara. Yes. Clear out. Vinkar man. Åt med. Över med häst. Kantar gubbe. Gubbe hoppar på stormen som häst. Fan med häst. Clear i örat. Åh, vad clear. Jag ska bara bada på det. Det är klirrat. Saker är klirrat. Saker är klirrat. Jäklar är klirrat. Klirrat. Oh fuck, jag är klirrat. Kliar i örat, alltså, åh! Kliar i örat! Så. Fan. Kom därifrån. Var det klirar då? Jävlar vad klirar. Jävlar vad klirar alltså.
10 oder so. Lunka, Kia Lunka. Fuck, wer Kia. Die Kia, die alles auf dem Mann. Ina! Ja. Du bist rein. Komm schon. Komm mal. Ja, da von hier meine Frau fragen, egal. Over the clear, so ja, so. Aber fangen wir clear an. Du gehst clear an. Und so Flügelkaffee, so dort. Kleiner Ich hier hat. Fuck. Oh, ich hier hat. Klar. Und gut. Mal kurz so. Das war noch eine Person. Ich kriege das noch. Kriege das noch. Ist wild. Fahr doch wieder! Ach, fahr doch wieder! So muss ich her. Sorry. Ja. Jag kommer in själv. Jag var här visst, jag kan komma in själv. Rött, rött, rött prick. Någonting är ju ganska gräset. Gjort det. Röd prick. Röd prick. Ta! Yeah.
away from the controller. Or see it. Away from the controller. Doing this. Doing this, re-learn, creep. Creep in here. What? Oh, no. A bit. Clear the other. Clear the other. Come here. Whoa, where's it going? All me get gas. All me get gas. All me get. Let's go in there. Nail mud hiss. Sälja allt jag har. Sailor. What's it? What's up? Hey, wait on. Where are the fence now? Sälja. Fence. Gun oil. Det har han gun oil till. Jag hittar gun oil. Jag hittar gun oil. I hus. Tältena hittar jag gun oil.
Gratis kan du väl säga. Gratis gott. Och så bara... Och så bara rykta med sig. Rykte mest.